Den femte söndagen efter trefaldighet så möter oss temat Ett Är nödvändigt. Och evangelietexten kommer ifrån Matteus 6 som är en del utav Bergspredikan där Jesus säger till oss att gör er inga bekymmer. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Och var dag har nog av sin egen plåga. Min mamma var bra på att oroa sig för små ting, men inte alls i stora frågor. Det var som att de små sakerna blev mycket, mycket bekymmer runt och de stora frågorna, när det hände något riktigt allvarligt, då blev hon cool, lugn. I slutet av livet lämnade hon också oron för de mindre frågorna därhän och återkom ofta till uttrycket som hon sa på värmländska, min värmländska är dålig. Det ordnar sig, annars kan det kväta. Och mitt i bergspredikan, mitt i bergspredikan, där evangelisten Matteus kärnfullt samlat ett flertal av Jesu tal, återfinner vi den här texten om gör er inga bekymmer. Och mitt i budskapet om detta, att inte bekymra sig eller känna oro, så uppmanas vi att allra först söka Guds rike och hans rättfärdighet. Då ska vi få allt det andra också. Sök Guds rike, det är liksom centrum i centrum. Ett som är nödvändigt. Låt oss snart återvända till det, men först vill jag ta oss med in i bekymmer och oro. För alldeles enkelt är det inte att lämna bekymmer och oro därhän. Det är lätt att bli upptagen av bekymmer. Det finns mycket att oroa sig för. Stort och smått. Verkliga som imaginära hälsoproblem relaterat till bekymmer och oro är vanliga och drabbar de flesta av oss genom livet. Spända axlar, magkattar, huvudvärk med mera. Sedan flera år tillbaka redovisar undersökningar hur barn och ungas psykiska hälsa försämras. Orsakerna är flera, men högt ligger, eller låg ska jag säga, för det är annorlunda idag. Högt låg oron för klimatet och det är en befogad oro. Oavsett om vi är bekymrade eller inte krävs att vi agerar nu för att jorden ska bestå. En annan oro som är befogad är den växande polariseringen i samhället och världen. Det finns stora och globala orosmoln att bekymra sig för som faktiskt handlar om vår överlevnad. En jord att leva på, hälsa, fred och rättvisa. Så finns det mer vardagliga bekymmer. Hur ska det gå med min förestående arbetsuppgift? Min nästa tenta? Mina barn? Lägenhetsbekymmer, kommer jag hitta någon att älska? Hälsa och vad ska vi äta till middag ikväll? Det kan uppta rätt mycket av vår tankeverksamhet och är nog så verkliga om än små problem. Eller orosmoment. Så hur ska vi göra som Jesus säger? Hur kan vi undvika bekymmer och oro? Och Jesus recept är alltså då att sök Guds rike och hans rättfärdighet. Då kommer min nästa fråga. Var finner vi Guds rike? När fariséerna frågade Jesus när Guds rike skulle komma så svarade Jesus, Guds rike kommer inte på ett sådant sätt att man kan se det med sina ögon. Ingen kan säga att här är det eller där är det. Nej, Guds rike är inom er. Det hebreiska uttrycket shalom eller arabiskans salam uttrycker innehållet i Guds rike. Fred, frid, harmoni, inom oss och runt oss. Guds rike är inom oss. För så älskade Gud världen att han gav den sin enda son. Så älskade Gud världen att han tog plats mitt ibland oss planterade Guds rike mitt i den ofullkomliga världen. Och där blir Guds rike åtkomlig för oss alla. Bara vi tror. Att söka Guds rike och hans rättfärdighet skulle jag vilja säga handlar om tro, hopp och kärlek. Tro i betydelsen tillit och förtröstan. Bekymra dig inte för morgondagen. Gud har dig i sin hand. Gud har din morgondag i sin hand. Lita till det och förtrösta på Gud. Så var det hopp. Bibelns hopp handlar om att Gud själv upprättar sitt rike. Inte att vi bygger Guds rike åt honom. Vi är kallade att vara tecken på hur detta hopp ser ut genom att dela tro evangelisera, bröd och omsorg, diakoni och gemenskap, koinonia. Tre centrala ord i kyrkans liv som också kan sammanfattas i det som kallas för den gyllene regeln och som återfinns i de allra flesta religioner. Bara några verser längre fram i Matteus. Allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni också göra. Allt vad ni vill att människor ska göra för er, det ska också ni göra. Dela tro, dela bröd och dela gemenskap. Slutligen är det kärlek. När Jesus fick frågan om det viktigaste budet av alla så svarade han just kärlek. Du ska älska Herren din Gud med hela ditt hjärta och med hela din själ och med hela ditt förstånd. Detta är det största det första budet. Sedan kommer ett av samma slag. Du ska älska din nästa som dig själv. På dessa båda bud vilar hela lagen och profeterna. Ett Är nödvändigt. Att söka Guds rike. Ett Är nödvändigt. Ett Är nödvändigt att söka Guds rike. Kanske man kan man kalla den här söndagen också för tillitens söndag. Om jag söker Guds rike, ja, då ordnar sig resten. Eller? Nej, det är inte riktigt sant. Det kommer inte att flyga sparvar in i våra munnar, eller det kommer inte att automatiskt regna manna från himlen. Kläderna kommer inte på kroppen bara så där, Men du har möjlighet att ha ett fokus som hjälper i vardagen. Det är som att rikta in kompassnålen åt rätt håll, åt Guds rike, som finns inom dig. Freden, friden och harmonin. Tro, hopp och kärlek. Och börja dela tro, bröd, gemenskap. En del bekymmer försvinner faktiskt, de liksom bleknar. Andra blir möjliga att bära och leva med. Några bekymmer kommer att överkommas genom att du i Guds rikes anda bidrar till en bättre värld. Så sänk dina axlar. Ta emot Guds kärlek och Guds rike. Och var bara en liten stund. Det hjälper dig och Guds rike inom dig växer. En psalm ifrån den metodistiska traditionen har en underbar strof som är så här. Blott du har rätten till mitt liv så ta mitt kluna jag och gör mig hel och gör mig sann av kärlek fylld vardag. Där tror jag att Charles Wesley hittade rätt på något sätt i vad är det som är det nödvändiga. Blott du har rätten till mitt liv så tag mitt kluvna jag. Ja, vi kan vara kluvna. Men lita på att Gud är med och gör dig hel och fyller dig av kärlek varje dag. Sök Guds rike och hans rättfärdighet. Så ska du få allt det andra också. Amen.